All right, så nu idag så är jag på väg till Malmö för att jag har oerhört tur att Therese är så fantastisk att hon har lyckats boka in en tid åt mig på väldigt kort varsel för laserbehandling. Så, för er som inte har hängt med på min kanal så mycket förut, ni som inte är uppdaterade i vad som gäller, så är det så att när jag var 18 år gammal så började jag gadda mig. Eller jag var lite yngre var jag faktiskt, men vi säger 18. Och jag tränade inte då, utan jag bara gaddade mig liksom. För att min idé då var ju att jag ska gadda upp hela kroppen liksom. Så jag gaddade mig som fan. Senare så började jag gymma. Och det intresset växte på mig över tiden och blev större och större och större. Och jag älskade mina tatueringar. Men jag fick också för mig att jag skulle börja tävla. Och när det blev mer och mer tydligt att de estetiska aspekterna i min fysik var tillräckligt bra för att ha potential för att göra bra ifrån sig. Och att det jag egentligen behövde var mer muskelmassa. Så jag tänkte, ja, men fan, jag tar det här seriöst. Jag kör nu hela vägen på det här med tävling. Och då insåg jag att jag har en massa tatueringar och bläck på min arm som förstör mina definitioner och min illusion. Så att basically, det finns de som tatuerar sig för att få armarna att se större ut. Och då tatuerar man sig på ett visst sätt så att man tar fram den illusionen. Och sen fanns det jag som inte ens hade en tanke på det. Som började när jag började gadda mig. Och jag gaddade mig på ett sätt så att jag fick omvända illusionen. Alltså basically alla linjer gick upp och ner på min arm istället för över på detta hållet. Så min arm blev liksom utdragen av illusionen och inte större på bredden. I alla fall, oavsett. Jag bestämde mig för att jag måste ta bort det här bläcket. För att jag ska ta det här seriöst, det här med tävlandet. Och jag vill inte dedikera så mycket av mitt liv till att tävla. Och sen inte vinna för att jag har tatueringar som förstör. Så jag började då laserbehandla mig. Och jag har laserbehandlat min arm många gånger. Och jag tror att de flesta vet om att allt bläck går liksom inte bort på en behandling, långt ifrån. Men utöver detta så tatueraren som tatuerade min arm. Han var inte snål med bläcket. Och han var inte, ska man säga, mesig med nålen. Så att jag hade mycket bläck i min arm. Alltså han hade hamrat in jävligt mycket bläck i min arm. Så att jag vet inte hur många, jag har tappat räkningen om jag ska vara helt ärlig. Hur många gånger jag har laserbehandlat min arm. Men minst 3 gånger på varje sida. Och då när jag säger arm, då inkluderar jag axeln också. Upp lite grann på trapsen och överallt där tatueringen går. Och så har vi utsidan och insidan. Så att i början när man laserbehandlar så kan man inte göra hela armen. För att det sväller upp alldeles för mycket. Så att det går liksom inte. Så att i början fick jag göra en sida åt gången. Med ett par veckor däremellan. Nu förra gången så kunde vi köra alltihopa. I alla fall. Det är bara armen och axeln där jag har tatueringar. Som jag nämnde om nu. Men jag har faktiskt mer bläck som jag håller på att ta bort. Så jag har röven också. Och röven är en sån... Alltså det är en dum tatuering. Du vet när man gör korkade saker och man visste om att det var korkat och man gjorde det ändå. I alla fall. På röven så har jag ett hjärta. Och det är ett sånt hjärta som du vet när man ska skriva hjärta med tangentbordet. Så använder man 2 symboler, eller hur? Man har en sån och sen en 3. Och jag har en av varje symbol där på varsin sida av röven. Alltså på varje skinka. Och då är då asscracken i mitten. Och det står heart broken by an asshole. Så mogen var jag och så kul var det. Och det var skitkul och jag älskade den och jag tyckte det var skitkul. Men sen så insåg jag, ja men fuck it, om jag ändå håller på och ska laserbehandla. Lika bra börja ta bort den skiten också. Jag menar... Den är inte vacker. Den är inte vacker och jag känner att jag har mognat förbi lite grann. Om jag fortfarande haft den på röven, det är inte så att det har varit hela världen. Jag menar, det är en rövtatuering, men bryr sig. Men jag tänkte att det är lika bra att få bort den. Så att, och den tatueraren som hade tatuerat den, han hade inte tryckt in lika mycket bläck alls. Så att den blev jättemycket blekare redan efter första laserbehandlingen. Dessutom så har jag en annan liten tatuering på mitt vänstra lår. Den har jag laserbehandlat en gång, jag ska laserbehandla den igen. Den tatueringen är lite djupare, eller jag ska säga att den är mycket djupare. Så det är en duva
som har en pil igenom sig och pilen kommer ovanifrån. Och den är helt svart, så det är liksom en helt svart tatuering. Och så stänkte det liksom blod från den. Och det symboliserar depressionen som jag hade som kom med min pappas stroke. Som han fick för över 10 år sedan. Så min pappa hade en stroke och symbolen är då liksom den svart mörk tatuering som symboliserar liksom den tuffa tiden som kom där efteråt. Min depression som jag hade helt enkelt efteråt. Och idén med att pilen kommer ovanifrån är att det var Gud som skickade pilen. Det var liksom det var en blixt från klarblå himmel. Det var liksom min pappa var inte, han rökte inte, han drack inte, han var relativt hälsosam på de flesta sätten, förutom att han kanske åt lite för mycket kakor. Och det är väl någonting som man nu när man håller på med kroppsbyggning mer och mer börjar inse och börjar bli tydligt att vad som påverkar hälsan mer eller mindre, och att tyvärr så är det så att kosten påverkar ens blodmarkörer väldigt mycket. Men det är ju inte så någonting som normala människor tänker på, och normala människor ska väl fan kunna äta en muffin utan att få en stroke. I alla fall, den tatueringen har jag lasat en gång, jag ska lasa den igen. Och då tänker man, varför vill jag lasa bort den? Det är fortfarande liksom en djup, sann tatuering. Och den liksom... Den betyder mycket för mig, men ändå håller jag på att ta bort den. Och det är för att jag vill ta bort den för att den depressionen är inte längre verklighet för mig. Jag har överkommit det. Jag har överkommit den mörka perioden i mitt liv. Jag har överkommit den där skiten. Jag är inte deprimerad. Jag förstår att många gånger så vill man säga att man kommit förbi saker innan man faktiskt har kommit förbi det. Men jag kan genuint på riktigt säga att det var länge sedan, alltså flera år sedan, som jag faktiskt hade bearbetat detta på riktigt. Liksom kommit förbi det här och insett att min pappa kommer aldrig bli den mannen som han var. Min pappa har permanenta hjärnskador. Han kommer aldrig vara... Jag kommer aldrig kunna se upp till min pappa så som jag såg upp till honom under min uppväxt. Men det betyder inte att jag inte kan leva ett kul liv med min pappa. Jag och min pappa har en jättebra relation. Vi har skitkul tillsammans. Det är bara väldigt annorlunda. Det är mer emotionell kommunikation mellan raderna nu än vad det är ord. Och det är inte så mycket... Ja, men han har ju hjärnskador helt enkelt. Så det är liksom vad det är. Så att jag lever mitt bästa liv nu med min pappa. Och jag älskar det. Och jag behöver inte ha en tatuering på mitt lår som påminner mig om en mörk tid och en depression när jag faktiskt på riktigt har bearbetat det. Så det är de tre jag ska lasera bort nu. Therese bokade en tid åt mig på väldigt kort varsel, så jag ser fram emot detta, att få detta gjort nu. Förra gången som vi laserade så märkte jag inte så stor skillnad efteråt. Så jag skrev till honom och sa, hej, jag märkte inte så stor skillnad efter vi laserade förra gången, eller jag märkte inte någon skillnad alls. Är det så att den här maskinen kan ta bort allting? Eller behöver jag gå någon annanstans? Och hon sa, nej, men vi bara ökar styrkan. Vi bara ökar styrkan. Så nu ska vi testa att öka styrkan på laserbehandlingen. Och se ifall det ger bättre resultat helt enkelt. Och jag ser också fram emot att träffa Therese. För Therese är störtskön. Jag gillar verkligen Therese. Jag gillar Therese väldigt mycket. Så jag tänker att vi ses igen inne på Sew It Tattoo-studion. Och så ser vi hur allting är med Therese. Kolla, här har vi det. Alltid lika fint att komma hit. Tattoo Zoe House. Hell yeah. Jag är lite tidig och det verkar som att hon har bokat mig på dagens första tid. Så jag är lite tidig. Jag får vänta här utanför i några minuter tills hon kommer. Men här utifrån kan man säga att det verkar som att de har byggt om där inne. Och det är skitkul, för jag tycker att nästan varje gång jag kommer hit så är det någonting nytt som händer, någonting nytt som har gjorts, någonting nytt som har byggts om. Så vi tar en titt också sen när vi går in och ser hur det ser ut där inne. Och ger Therese lite beröm för att garantera att det ser bra ut där inne nu. För först och främst gör det alltid det, och dessutom så har Therese koll på det estetiska. Låt oss säga det. Jag ska bara sätta igång allting. Du har ju gjort jättemycket här inne. Ja, det har jag. Ni har lite hampa-tema. Det är bra för alla ni som tränar. Med relaxation. Ja. Inflammation och sånt i alla muskler. Alla leder hjälper det till emot. CBG. Ja, okej. Då ska man googla. Men är det det man blir hög av, eller? Nej, jag har inget man blir hög av. Men jag får sätta denna på dig så hör de det också. Ja.
Jag har inga höga saker. Nej, du, här så det är man ingenting. Bara laglig. Här är man helt laglig. Ja. Men kolla här vilken miljö. Alltså, det här är ju helt fantastiskt. Eller hur? Vad har jag gjort med detta stället? Varje gång jag kommer hit, Therese, så är det nytt och fint på något sätt. Så är det lite annorlunda. Ja. Jag lovar dig, nästa gång är det ännu mer. Ja. Fast det kan jag inte säga, för det är lite undercover. Det är lite så här. Det är lite undercover. Okej, okay, så du släpper inte in mina följare på hemligheterna. Watch it. Du får hålla lite utsikt. Du får viska till mig sen. Ja, det kan jag. Det kan jag. Insider information. Ja, ja, ja. Men wow, så fint att ha det här inne. Helt suveränt. Eller hur? Så CBD. Affär. Den första i Sverige. Ja, jag har sett generalen Sampa, ja. General Knas. Exakt, han är de skönaste låtarna på den fronten här i Sverige. Och det är hans produkter. Det är hans produkter? Ja, det är hans produkter. Så då står han bakom det 100%. Ja, precis. Men det som är viktigt när man tränar, som alla dina följare är väl tränare och människor. Ja, vissa. Eller vissa. En viss andel i alla fall. Ja. Någonting som är bra mot leder, smärta och muskler, inflammation, det är CBG. Det är CBG. Den här. Ska bara säga, den CBG. Nu kollar om jag kan zooma in lite. Kan du zooma in den? Den är jättebra. Och det är här i Malmö då? Mm. Det är bara att komma hit. Det är bara att komma hit. Yeah. Jag tänkte kolla ifall du vill ta allt idag på mig. Armen, axeln, rumpan och en liten fläck på låret. Ja, det är klart. Det är klart. Tuta, kör. Så. Nu sätter den igång. Jag vet ju inte ens vad jag köpt, kan jag säga, knappt. Har du köpt något nytt? Ja, har du sett. Wow. Har du sett det här? Så en bläckfisk, kolla. Det ser ju fett alien ut. Det ser fett alien ut. Så det här är alltså en ny maskin. Det här är en helt ny. Det här är Ikone. Den nyaste LPG:n. Wow. Bindvävsmassage. Alltså det är... Så du kan liksom ha en bindvävsmassage. Massage. Vad innebär det? Alltså är det för att ta bort... Ja. Så typ ta bort man har... all mindre fett. Gå ner på djupet. Du kan göra... Alltså det är hur mycket grejer som helst. Den här kan göra... Jag har utbildning nästa vecka. Så jag kan säga mer efter nästa vecka. Wow. Du får, jag får komma hit och du kan ju prova den på mig. Ja, det kan vi göra. Ja. Så får du får fundera vad du tror att jag vill använda den till. Alltså hur du tror den hjälper mig som mest liksom. Lymfdränage kanske. Vad är det för något? Lymfdränage. Vad är det? Sätta igång dina lymfar. Du vet alla fettgrejer. Alla sätta igång allting. Okej. Okay. Så det kan liksom ge mig en liten edge inför tävling. Exakt. Alltså att ta bort lite extra. Det är så de gör. Ja. Yeah. Ja, det då är det är jag skitbra. Och octopus. Du är octopus. Det låter skitbra. Det roligaste är det du ska ta på dig. Alltså? Det är det roligaste. Okay, okay. Det måste vara liksom upp till bevis i den här grejen du ska ta på dig. Upp till bevis för den här grejen jag ska ta på mig. Det, sexy things. Är det sexy things? Sexy things. Så kan jag ha ute på min YouTube eller är det OnlyFans? Nej, men du har en dräkt på dig. Jag har en dräkt på mig. They will like it. Yep. Okej, men ska vi sätta igång? Ja, nu kör vi. Jag måste bara säga snabbt, Therese, att varje gång jag ser den där... Så blir du jätteglad. Så blir jag kär. Alltså jag hade väl, alltså du vet, hon har allting. Hon ja. Hela paketet. Det där är allting. Allting jag behöver. Det är liksom, det är allt. Allt. Alltså, speciellt den hon håller i. Ja, alltså... ja. Jo, men jag tror det. I'm så joking. Hon kan så här, vad heter det? Vad heter det när man... Men fan, jo, men det hade ha faktiskt, det hade faktiskt varit jävligt bra. Jag kan säga, det här var en tuff morgon när jag vaknade upp med en massa hosta. Oj! Och ifall jag hade, eller vaknade upp med hosta, jag fick en sån här hostattack liksom. Ja. Efter jag åt lite gul sås, stark sås. Jag tänker att om hon hade varit med kanske jag inte hade fått den där hostattacken. Nej, det hade du ju inte. Ni som vet, ni vet. Men det är inget kul alltså. Nej. Ska du raka mig? Ja, lite. Just a little bit. Just a little bit. Ja, hur går det med träningen nu då? Jag tycker det går bra. Ja, vad är dina mål nu? Vad är det du ska göra? Vad är nästa? Liksom? Nästa, jag har inte sagt 100%. Så jag är inte, liksom, jag måste inte. Men planen är att jag ska tävla om 2 veckor och en dag. Oj! Så, men då måste vi ju sätta igång med den där ju. Ja, det tycker jag. Men du, ska du komma på min utbildning då när jag ska lära mig kanske? Ja, så kan du lära dig på mig. Ja, så kan jag lära mig på dig. Det vore skitbra. Ja, för det lär du ju behöva om du ska tävla. Ja,
Ja, jo. Det låter som en jävligt bra idé. Om du vill vinna, menar jag. Ja, alltså, alla som vill vinna måste gå hit. Alla som vill vinna måste gå hit. Går det sen skit, då kommer jag... Ja, då vet du inte vad de... Då var det ju för att de inte höll sin egna diet. Exakt, det är inte mitt. Nej, du kan inte så här, äta på kaloriöverskott, Ben & Jerry's och sen tro att det finns någon quick fix. Nej. Däremot, om man vill ha en liten long edge. Fix. Long fix. Jag ska flippa den här så jag ser vad fan jag filmar. Long fix. Long fix. Look at this. Det här är också en long fix. Så jag tänker att jag vill ha bort... du ser ju hur långt upp prickarna går, så jag har ju liksom den här taggtråden som jag tatuerade, den går ju väldigt långt upp på axeln och så vidare. Hur fan kan man tatuera sån här skit? Sorry, jag skojar bara. Jag är nästan lite ledsen. Den är inte snygg, men den är ju ännu fulare nu än vad den var när den innan, var. Ja. Innan, ja. Den här då, vad var den det? Där. Varför har du dödskallig gitarr? Vad hände då? Den var faktiskt rätt fet när jag hade den. Jag gillade var den. Det? Jo. Men nu ska den bort helt och hållet. Så vi får väl... Jag sparar den till röven. Jag gissar att du har en hårig röv. Vadå? Tror du att jag har en hårig röv? Jag gissar att du har en hårig röv. Alltså jag vill ta illa upp. Men det värsta är att det är ju sant. Det är sant. Det är sant. Jag kan inte ta illa upp när det är sant. I keep it. Och så har vi öppningen först ju. You know. Ja just det, vi måste öppna upp det först. Ja, yeah, we have to. Så bara det liksom, där det är mörkt, inte annars. Det är två gånger vi kör nu. Så första gången så kör vi och typ öppnar upp huden. Och andra gången, då tar vi faktiskt bort bläcket. Ja. Ja. Jag önskar att jag hade gjort i ordning mig till idag. Vad har du gjort i ordning det? Jag tänkte inte på att du hade med den där jävla kameran. Men du är alltid vacker, Therese. Eller... Jag har aldrig sett dig off. Alltså jag har aldrig sett dig komma med typ så här fettigt hår eller... I do. Det är därför du är uppe. Jag tror det inte. Nu kör vi. Jag får se ifall jag kan hålla den. Är du med här nu då? Ja. Jag behöver bara köra här vid. Nu kör jag. Och här. Det är bara där det är svart idag. Slå lock på örat nu också. Jag har tinnitus. Tinnitus. Vill du ha hörselskydd? Nej, det är lugnt. Kolla, jag har fått hörselskydd av en kund. Har du det? Ja. Vill du ha dem? Nej. Jag är alldeles för mycket man för att erkänna det. Jaha. Satana perkele. Satan, vänta. Vi kommer till insidan. Nu får du spänna biceps. Det är nästan så jag gör det här med glädje. Ja, jag vet om att du gör det här med glädje. Så, färdig. All right, då ska vi bara ta bort också. Vi. Jag tycker den här gör lite mer ont än vad den andra gör. Så det är i alla fall skönt att veta att det här var liksom det värsta. Men så ska vi göra det är annorlunda när man gör det första gången. För då gör faktiskt den här mindre ont. För då har du mer bläck och då gör det mer ont. Första gången, alltså ju mer bläck man har, ju mer ont gör det. Ja, det är ju för att bokstavligt talat bläcket sprängs av lasern. Och exakt. Det är därför det är ont, för att bläcket exploderar ut genom huden. Så det gör ont. Fan, du har blivit proffs. Jag har varit här för länge. Jag har varit där för många gånger. Ja, this is ain't good. Ska vi kyla ner nu? Ja. Jag håller på att få en axelpump av att hålla kameran. Det är bra. Ja. Det är ju skitbra. Ska vi se här lite? Jag måste vila armen. Här är jättemycket som är helt borta då. Alltså det gör ont. Det gör ont, man ska ju inte underskatta. Det gör ont. Vad heter den här jävla låten? Oj, tänk på hur snygg du kommer bli utan tatuering. Ja. Fast jag kan säga att det här gör mer ont än den låten. Den låten gör inte ont alls. Den är rätt skön. Den är rätt skön faktiskt. Det här gör ont. Det här gör ont för riktigt. Kolla, nu kommer 3D-effekterna här.
Åh! This is cool. Alltså shit. Det gör skitont. Nej, jag måste vila axeln, ja, vänta. Ja, ja. Vi gör resten, ni får se. Ja. Alltså lycka när man är klar. Alltså ja. Det här gjorde fan ont. Det här är ingenting man vill göra 2 veckor innan tävling. När man har så lite energi som jag har. Alltså man vill göra detta när man har energi, man har ätit mycket, man är glad. Varför gör vi det här innan det är tävling? Så jag frågar dig, vad är det här för planering du har? Alltså jag är sån, jag bara får upp en idé, sen gör jag det. Och så tänker jag inte så mycket, jag bara gör det. Men alltså det här ser ju... Hade jag vetat detta, hade jag sagt nej till dig idag. Ja, det är tur att du inte visste det. Jag visste inte att du hade tävling. Det var tur att du inte visste, faktiskt. Mm. Jag hade sagt nej. Se här. Men, det här kommer bli jättebra. Mycket kyla idag då. Ja, verkligen. Det är fan varmt nu. Alltså, det har varit skitvarmt de senaste dagarna. Men det här... Men nu ska det bli dåligt väder. Ska det bli det? Ja. Nu eller? Ja, de sa på söndag tror jag. Eller måndag. Gud, alltså, jag trodde inte jag skulle säga detta förut. Men fan vad skönt att slippa värmen. Fan vad skönt att slippa värmen. Särskilt när man tränar. Så i botten är man ju så död. Ja. Det är så gripen när man kör crossfit. Man är ju svettig konstant. Ja. Alltså kolla så... Alltså man kan typ se att detta måste ha gjort ont. Mm, det är klart man gör. Kolla hur mycket det går ut. 1003 ja. Så här, varje, jag sa till min mamma att jag skulle hit och lasera mig. Och hon kollar på min arm. Och varje gång hon kollar på min arm så bara ser hela hennes ansikte bara äcklas. Man ser på honom bara. Det är nästan så. Och det, jag vet om att hon inte menar något illa. Nej. Men sen så säger hon alltid, det ser ut att göra så ont din arm. Och jag bara, jag är inte... så nere. Ja. Ja. Det gör inte ont längre. Stackars lilla son. Stackars lilla son. Lilla son. Lilla pojken. Lilla pojken är snart 30. Fy fan. Fy fan. Ja. Tid går fort. Du är gammal. Gammal? 30 är väl gammal? Nej, 30. Om du är 18 är 30 jättegammal. Ja, men 18, de är ju barn. De är ju valpar. De är ju... Även fast man inte själv ser det så. You're gonna get haters. Ja, jo. Du, jag kan säga, frågan är, tror du jag har haters som det är nu? Nej. Jag lovar typ 50% av kommentarerna jag har. Men det är de avundsjuka. Alla haters är avundsjuka. Ja. För att om du är en äkta haters så följer du inte någon. Det är sant faktiskt. Det ska du faktiskt alltid tänka på. De som skriver, det är de som avundsjuka. Sådana har jag med. Ja. Ja, ja. Hur dösen? Ja, men hatet bekräftar en på något sätt. Det bekräftar att det går bra. Du lyckas, ja. Om du nu inte gillar det. Ja. Sluta själv. Ja, exakt. Varför följer man om man inte gillar? Ja, exakt. För att man är avundsjuk. Ja. Då får vi se rumpan eller benet nästa. Benet är bara en liten fläck. Ja, du får börja vad du vill. Vi börjar med benet så behöver jag inte vända mig. Mm. Det är men, en bra idé. Vi behöver inte filma benet, vi filmar röven istället. Ja, det är roligare. Det har gått typ 2 minuter bara. Kolla hur detta ser ut. Kaos. What the hell is going on? Jaha. Det här är ett drömyrke. Och rak allas rövar. Så. Ja, det var inte mycket kvar då. Nej. Var det text där uppe eller? Det var text där uppe innan. För ja. Den är ju borta helt. Där syns, kolla det syns ju ingenting där. Där är ju text och här ja, är nej, det var... borta. Och där är bara den. Men det var text, det var bara text på ena sidan. Ja, det är det jag undrar, var, ja, det, var det? Det var det. För här är ju jättelite, här, där är ju knappt inget. Och här är lite kvar. Okej. Okay. Let's do it. Let's do it. Spritar vi också då? Sen kör vi. Alltså jag kan säga att det gör ont. Det gör ont på riktigt liksom. Det är som träning. It hurts. It hurts. It hurts. Okej. Okay. Ready? Okej. Okay. 1, 2, 3.
Oj, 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 oj. Där. Första. Var det allt? Det är en till. Det är en till, men det var det första, okej. Okay. Okej, okay, det gick snabbt i alla fall. Ja, det... Armen tog fan lång tid alltså. Du vet hur mycket bläck du har på din arm. Ja. Hur stor alltså, den fucking var. Mycket. Alltså kolla hur det ser ut nu. Så. Så. Har vi denna här. Får luft på rumpan nu. Hoppas att den täcker mycket. Ja. Så. Det är svårt att hålla kameran. Ja, jag vet inte hur du ska. Ja, jag ska fan fixa detta. How do you do? Nu då? Ja. Är du med? Ja. Kör jag. Håll röven still. Det är svårt. Jo, spänn den bara. Det var en sida. En sida done. Next one up. Okej, kör vi. Ett, två, tre. You can do it. Jättelite kvar. Push. Tar i. The baby's out. Over and out. Jesus Christ. Det gick ju skitbra ju. Det gick skitbra, ge mig luft. Ja. Ge mig luft. Du har en sårig röv nu. Ja. Min röv kommer göra ont ett litet tag efter detta. Hell yeah. Det är så här, kamerabatteriet håller på att ta slut, så jag tar och filmar sen. Vi avrundar videon lite grann senare. Så. Vad gör vi nu? Plastar vi in den? Plastar in rumpisen. Rumpisen måste plastas in. Jag föredrar ifall du sätter en på varje sida. Ja. Nej, och inte jag tänker att jag tänker rövhålet. Alltså, dra en över hela, sen bara stoppa in en liten penna så här. Ett litet hål. Surprise, motherfucker. Ja, men det här, jag måste säga så här, det gör ont, men det är en kul upplevelse. Jag rekommenderar det starkt. Om man ska lasera röven, det minsta man kan göra är att göra det med en kul människa som Therese. Faktiskt. Det är lite lättare när man har hård röv i alla fall. Ja, det är tur. Än om man ska stretcha och ha sig. Ja. Så, ska jag bara sätta en liten till då. Sen är rumpan klar, sen är armen. Armen ska plastas in också. Jag kommer visa senare hur det här ser ut om några timmar. För att jag har en känsla av att det kommer bli lite kladdigt. Okej, så nu har det gått ungefär en timme sen behandlingen. Och jag har i princip bara kommit hem och ätit. Tänk att vi ska ta plasten och ta en titt. Och jag är rätt så säker på att det här ska man göra i ett badrum. Jag är rätt så säker på att det är smartast. Se här. Känsliga tittare kanske inte ska titta på detta. Det är en gissning. Jag vet inte hur det ser ut förrän vi har kollat hur det ser ut. Men jag skulle rekommendera att om du är en känslig tittare att du kanske inte tittar nu. Jag vill bara slita. Bara slita. Vad kladdigt. Nasty. Nasty. Fan, det känns som att någonting drar här bak. Ja, det var den. Alltså, kolla. Kolla. Ja.
ska man lägga den ut när den klarar ner. Så jag kan vända. Måste flexa, måste passa på. Nice, nice, nice. Ja, så kanske inte jättekonstigt att det gjorde lite ont, den här behandlingen. Jag ska ta med plastet på röven också, jag ska ta med plastet från benet också. Jag tänker att det behöver inte ni se för att, jag menar, jag tror ni har sett noga min röv om vi ska vara helt ärliga. Jag kommer tvätta av detta och sen så ser vi hur det ser ut utan kladdet helt enkelt. Okej, så jag tänker att vi kollar på det i lite annorlunda ljus nu. Så nu har vi ljus in från sidan helt enkelt. Och så här ser det ut. Oh. Rätt så nasty om jag får säga det själv. Men tanken är ju att det ska bli mindre så att det ser värre ut nu. Men sen förhoppningsvis så är det mesta av den här tatueringen borta. Efter behandlingen. Du får jättegärna gilla videon ifall du gillade videon. Jag uppskattar all support i kanalen. Jag försöker verkligen lägga in så mycket energi, hjärta och kärlek som möjligt. För det är så bra videos till alla som tittar. Så jag uppskattar all positiv feedback jag får. Alla kommentarer jag får. Och glöm inte att prenumerera på kanalen för att supporta mig jättemycket. Jag vet om att du inte behöver prenumerera på kanalen för att titta på mina videos. Men jag uppskattar ändå om du prenumererar på kanalen för att visa support och kärlek tillbaka. Jag hoppas att vi syns i nästa. Ha det fint.